Men där finns också en viss optimism. Det som inte fick hända, hände. Va? Det skedde liksom. Det blir svårt att smälta. Det tror jag säkert det blir. Det här känns som det absolut bästa idrottsmässiga jag varit med. Ja. Festen är över. För första gången på 50 år spelar Leksand inte i högsta serien i höst. En sån här dag är det lätt att bli nostalgisk. Rune Mases och Åke Lassas var med och förde upp laget 1951. Och först igår tog sviten av elitserie i år slut. Igår när man satt där så... Fast att det var 10 minuter kvar utav matchen och vi låg under med 2 mål där. Och Linköping ledde med 3-2 när det var då. Man hoppas ändå va? Att det ska ske någonting. Åke Lassa spelade 24 säsonger för Leksand. Idag är han 77 år och följer sitt lag noggrant. Han och Rune är ofta på träningarna och han ser alla hemmamatcher. Man fick ju vara med och ta upp dem. Och lika vad jag menar, peta ur dem. Så det var väl inte så roligt. I taket i ishallen hänger 2 tröjor, Åke Lassas och Jonas Bergqvist. Han har också haft roligare dagar. Det finns säkert många som är väldigt, väldigt besvikna. Och jag förstår alla de som känner sig väldigt, väldigt besvikna och ledsna. För att det är precis som jag känner det också, rakt in i hjärtat. Ja, naturligtvis är det tungt, men det är ju... Man har ju tagit för givet att de är där uppe hela tiden, så att det kanske kan bli en liten veckaklocka. Det är inte så kul om att torska sand precis. Fast vi har derby mot Mora. Det får vi se fram emot. De har alltid spelat kul hockey. De har alltid haft härliga profiler. Många landslagsmän. Så att jag tror att det är många, många i Stockholm, hela Sverige som hejar på Leksand. Ja, de har inte tacklat in dem så mycket. De har tacklat för dåligt? Mm. Är det därför de åker ur? Mm. Ja, just idag var den här mossan inte så bekväm. Men nu gäller det att se framåt för Leksand. 10 spelare har kontrakt över nästa säsong och Jonas Bergqvist har redan börjat jobba. Jag har pratat med många killar efter matchen igår och de känner ju nu en enorm revanschlust redan nu och redan sagt att det här kan vi göra och de här spelarna kan vi ta hit och de här kan vi vara kvar och sådär. Så att det är många som verkligen engagerar sig redan. Ja, man känner en oerhört stark känsla för den här klubben och ishockeyn i Leksand, den ska vi ha kvar. Och jag tror att om de sätter igång och jobbar hårt allihop här nu och får ihop ett bra lag och det tränas hårt, stenhårt alltså, så finns det stora möjligheter vi kan komma tillbaks. Det tror jag. Vi ska inte kasta yxan i sjön och tro att, säger som många säger, nu kommer Leksand aldrig tillbaks. Det kan vi göra. Efter att på plats sett ansiktsuttrycken hos publiken igår så är det svårt att inte känna med folket i Leksand. Däremot tänker jag inte snyfta över att föreningen Leksand åkte ur elitserien. Det var ingen elak ande eller chefen för små marginaler som sänkte Leksand. Det lyckades klubben så bra med på egen hand. 20 sekunder återstod av säsongen. Linköpings match var färdigspelad, hoppet var definitivt ute, besvikelsen som störst. Men från Leksands klacken som sjungit oavbrutet hela matchen hördes en enda ramsa. Årets Leksand har en publik man inte förtjänar. Leksand hade några stora år så sent som i mitten av 90-talet. Men de som bar laget då var alla en bra bit över 30. Och framtiden var det ingen som tog ansvar för. Sen försvann de inom ett par år, Bergqvist, Jonsson och de andra. Men då hade ingen ny ryggrad byggts upp. Så anställdes Tommy Sandlin för att bygga långsiktigt och han började också matcha klubbens alla duktiga juniorer. Men när laget fick en svacka i januari sparkade Sandlin. Christer Abrahamsson satsade på erfarenhet istället och det blev ännu sämre. Samma spelare som i Abrahamssons första match passionerat kämpade ner svenska mästarna Djurgården uppträdde igår paralyserat. Att spelet inte fungerar när pressen är stor är förståeligt. Men igår bjöd Leksand inte ens upp till kamp i första perioden med 0-3 som resultat. Och det kändes som ett svek. Och inte bara laget utan också ledningen har misslyckats. Lägger man en byggs förhoppningar i händerna på Magnus Svensson och Robert Burakovskis spelhumör så har man ett ganska ihåligt skyddsnät.
Att sen i ett desperat brev vädja om regeländringar retroaktivt för att få vara kvar i elitserien, det är ju så dumt att jag, om jag var Leksands supporter, skulle skämmas. Nu har föreningen ett år på sig att komma tillbaka, sen blir det successivt mycket svårare. Och det är nu det visar sig om alla verkligen tycker det är så viktigt med ett elitlag i Leksand. Ställer näringslivet upp, ställer publiken upp och framförallt ställer spelarna upp. Det senaste är förstås det många tvivlar på i en idrottsvärld där de flesta ser till sig själva och sitt eget lönekuvert. Men för mig är det en självklarhet. Har man på ett genant sätt spelat ett klassiskt lag ut ur högsta serien, så har man också en skyldighet att hjälpa klubben tillbaka. Det är en sak att göra bort sig i en kvalserie, men de spelare som nu dessutom väljer att fly från Leksand har i sanning fullbordat sitt svek.